Du behöver skål, något att blanda med, rakluddar, limsvätska och limstift. Börja med att ta ur ditt lim. Mosa sedan ditt lim. Häll i lite vatten. Ställ in det i mikron i 30 sekunder. När den är färdig ska den se ut så här. Häll i raklödder. Häll i lite limsvätska. Fortsätt hälla i limsvätska tills du får en bra fluffig slime.